Bam! Alright, gott folk, välkommen till en ny video. Välkommen, riktigt kul att ha just dig här. Välkommen, kom hit. Varje år så gör jag en roomtour slash rumvisning för er som inte kan engelska. Och i år är det dags för en ny. Ja, det är dags för en ny, eller hur? Ja, what the fuck. Ja. Det är 2018. Jag har bytt rum nu. Jag har movat ut från mitt andra rum. Och jag har nytt rum och det är väldigt många som undrar hur det ser ut. Det är lite mindre, men det är mycket najsare. Jag närmar mig till toan, liksom kolla här. Här är toan, det är så här. Om jag känner så här mitt i natten, bara shit, jag måste gå och pissa. Då går bara in och bara bam, bam, bam. Okej, så är det fett. Nej, men det är fett nice. Så då går jag på toa där. Det är fett nära. Så det är asskönt att man liksom bor lite närmare. Så kom hit till mitt nya rum. Så gör ni. Så här har vi då. Och många kanske typ bara inte fått ha någonting just nu. Där är min säng. Så när jag ska sova så får jag ta ner den. Det är ganska trångt här, men... Det funkar ju, Daniel. Du... Ja, vi sover här tillsammans. Ja, vi sover tillsammans. Jag och Daniel ibland. Och det funkar faktiskt rätt bra. Nej, inte du. Åh, men kingen, fan, välkommen hit. Välkommen hit till mitt rum. What's up? Jag skojade lite om det här innan, jävligt kul skämt, visst var det kul? Ja, what the fuck, det var kul. Jag måste gå på nya skämt, seriöst. I alla fall, god folk, välkommen till en helt ny video. Det är nytt år 2018, det har gått en månad till mig nu också. Varje år så gör jag alltid en ny roomtour. Jag visar mitt rum och bara, ser mitt rum. Vad jag liksom ändrat i mitt rum, vad jag lagt till och så vidare. Glöm inte att lämna en like och subscribe, prenumerera på kanalen om du liksom inte gör det. Och om du inte subbar, liksom gör det nu, vi väntar. Nej, det är 10 sekunder ger vi, all right? Vänta, har du såhär någon tid att gå ut? Ja, så du måste, kan du trycka? Det är, vad heter det, knappen, nej. Ja, det har vi riktigt. Ja, det är knappen, där. Ja, den knappen, tryck. Nej, du har inte tryckt, du har inte tryckt. Tryck, så, nu går den. Aha. Det är den här lilla, den längst ner. Där! Det är 10 nu. Ja, det är 10. 30. Nej, men god folk, välkommen till videon. Jag har sagt det 10 gånger, varför inte säga det nästa gång? Välkommen till en video, what's up? All right, så tycker vi börja här då, min tv, vi har en lampa och där... Nej. Vad står, ja. Jag glömde ta bort det här. Vi klipper bort det. Eller så, sudda. Ska jag sudda? Ja, så. Jag går och suddar. Tänk hur du kan inte filma den. Bam, all right, så det vi har då, det är min tv. Vi börjar här, vi har en tv. Och det är en Samsung 55 tum 4K, full HD, ultra grejer och allting. Ingen aning. Haft den i exakt ett år tror jag, eller? Ja, jag vet inte. Tror det. Jag tror det. Ingen aning. Vi har en lampa, här kan man bara skriva dit grejer på. Så vi kan ju ta en penna här och bam, ska vi se här. Vad ska jag skriva? Typ såhär, Ben är svag typ. Ben är liten. Ben är liten. Ben är liten. Jävlar vad fin den blev. Fan vilket fin. Vad nice, hello. Vi har en kokosnöt här, en riktig faktiskt. Åh, oh, fuck, vad ont det gör. Alltså det är skitont. All right, så det var då, det är en vanlig, vad heter sån här? Vad heter det? Åh, oh, vad fan heter det nu? Bänk. Alltså, nej, jag vet vad det är. Inte Hutch, eller vad? Nej, inte Hutch, what the fuck. Det finns byrå. Ja, byrå. Heter byrå, det är en byrå. All right, vi har i alla fall kläder i. Det är lite så allt möjligt. Det är gymkläder. Här är också så här träningsbrallor och grejer. Här nere har jag linnen, gymlinnen och så vidare. Här har vi t-shirts. Alltså det är lite allt möjligt. Så har vi den legendariska Twitch-mössan, ni som vet, ni vet, den här har hjälpt mig att få lite tur i livet. Jag har en lampa, jag kan skifta färg i den här lampan faktiskt, så jag kan visa. Nu lyser en orange här, om jag känner så här, men jag vill ha grönt. Oj. Va? Det här är grönt, eller hur? Eller? Är det turkos kanske? Ingen det är turkos. Ja, okej, här, det står ju grönt, så nu. Grönt, bam! Om jag vill ha orange, bam! Så nu känner jag att vi vill ha typ så här, den här var snygg, vi kör här. Så det är fett nice, man kan ändra liksom. Det är inte så mycket mer att säga om det här. Den här tvn är jävligt nice. Den här, jag kollar på den typ varje kväll. Det är en, alltså, det är så smart tv, så det är Netflix och sånt där. Det är bara det jag kollar på. Jag har inga vanliga kanaler. Eller jo, det kanske jag har när jag kollar på det. Ingen aning, men jag kollar bara Netflix och YouTube och så. Det är jävligt kul, jävligt soft.
Så 55 tummare Samsung. Ja, det är det. Det kanske står i down below beskrivningen vad det är TV, om den fortfarande säljs, jag tror inte det. Skitsamma. Vi rullar vidare och vi har min väska här, min douchebag för er som undrar, all right. Vi har massa kepsar. Jag gillar kepsar, det är fett kul. Dock så använder jag bara typ den här Weird kepsen för den är nice liksom. För det står mitt namn här, WhatsApp. Som du vet vad, king. Nej men det är typ så, alltså jag vet inte, jag tycker kepsar är kul. Dock har jag haft de här kepsarna fett länge nu, så jag funderar på liksom upgrade, bara skaffa på nya. För de har varit fett länge. Har du sett de här Gucci-kepsarna som finns, som är lite nya? Gucci? Det finns Gucci, alltså vi kan kolla hemsidan sen, så beställer vi lite. Vi köper lite Gucci sen. Ja. Det finns inte så mycket mer att säga egentligen om de här kepsarna, förutom att det är nice, det jag tycker är nice liksom. Vi har en lampa, den här vet jag inte om den var här senaste gången videon, kanske inte var, ingen aning, skitsamma. Den här lampan, ingen speciellt egentligen, den är bara, den var här tillfälligt. Sen så bara har den stått kvar, skitänga, ingen aning varför. Men den står här och den är nice, det gömmer sig lite grejer i, men det får du inte filma. Jag gjorde det med min kamera. Fuck. All right, så har min säng, det är en 80 bred, den är riktigt skön. Här kan man liksom bara softa, du kan kolla Netflix och bara chilla allmänt liksom, det är fett nice. Man kan ju smattra också. Vad säger du? Man kan ju smattra. Ja, det kan man. Ja, det kan man göra. Men har du gjort det? Har du gjort det? Här? Ja. Ja. Nice. Nonsense. Bam! Den är faktiskt riktigt mjuk och skön. Så här brukar jag bara softa. Man kollar Netflix, man kollar YouTube, det är allt möjligt. Så det är ganska bra avstånd till TVn. Det är liksom, om du filmar där, liksom det är ganska soft. För TVn är lagom stor för att det är 55 tummar. Man kan softa här. Man kan sova, man kan kolla Netflix, man kan göra annat också om man vill liksom. Så det är väldigt jävligt soft säng, jag tycker det som fan, du vet. Om jag känner såhär bara, fan, ikväll blir jag såhär, i natt blir jag ligga i mitten och bara softa, du vet såhär. Mm. Nej fan, nej nu vill jag ligga på kanten, du vet såhär. Nej jag vill ligga här åt nu. Och så bara, nej jag vill ligga så här. Nej jag skojar bara, jag vill typ ligga så här. Man har mycket såhär möjligheter här, det är fan brett, skönt som ljud. Alltså, vad ska man säga egentligen? Det är skönt som fan här, eller? Det är nice, du kan ju inte klaga. Helt okej. Tio sänger skönare. Skojar du med mig? Nej. Min säng är mycket skönare än Theos. Chilla. Theos säng är skönare än min, skojar du? Jävlar, vad fan hår. Chilla. Okej, nej, det är fan mjukare. Det är min skönare. Min är skönare. Min är skönare. Ja, men det är faktiskt det. Det är sängen, det finns inte så mycket mer att säga. Det är sängen, alltså what the fuck. Alltså jag, ja, det är nice. Jag har en tavla här bak. Ja, det är en tavla. Wow, shit, hello. Och den tavla, det är Golden Gate Bridge. Okej, så många frågar om min högtalare. Och det här är faktiskt min högtalare. Som jag brukar dunka med väldigt, väldigt mycket. Mina livestreams och så vidare, då är det väldigt mycket dragen här. Så jag har styrt lite konserter och allt möjligt med det här. Det är ganska kul, det är såhär nice liksom. Men många undrar bara, vad är det för högtalare? Och det är en Exibel högtalare. Jag köpte den för typ såhär 3 år sedan. För ja, de sålde ut den för typ såhär 2,7 tror jag då. Så den vågen kostade typ egentligen kanske 3 någonting, ingen aning. Den är jävligt bra och den är nice liksom. Den går inte att köpa längre dock. Så många bara, har du köpt den? Jag vill köpa in berg. Sprängare som den även är kallad. Och ja, men den går inte att köpa den tyvärr. Och många bara, vad fan, vill jag lyssna hur bra den är då? Och ja, det kan slå på här. Dock, man hör inte lika bra, vet du det, på kameran. Alltså i videon, alltså micken. Som i det, vad sa du? Micken, alltså den tar inte upp. Nej jag vet, vi spelar ändå upp, vi spelar. Ja vi kör. Vi dunkar, kör. Tänk om det är copyright då. Nej. Jag har inte häxat på mobilen, jag har inte häxat heller. För när man har häxat på allting, då typ låter som att den ska gå sönder, typ något sånt där, jag vet fan. Men vi låter den vara där och den är nice, jag diggar den, jag kommer köra med den tills den går sönder. Dock är jag väldigt sugen på att skaffa högtalare typ såhär i varje hörn här uppe i väggarna, vet du det, taket. Surround, exakt, såhär riktigt feta, det kan bli riktigt nice. Det är soft, men det har jag faktiskt inte gjort än. Men jag planerar på det. Alright, så vi går vidare till liksom the main thing, jag tror många liksom kommit hit för. Och det är mina plantor här faktiskt. Mina sobajor som jag även kallar det. Du vet, jag kastade ut dem här i somras. Ja, det var jag tänkte precis på. Okej. Ja, men vi kan kasta ut dem här någon dag. Nej, men helt ärligt, jag har nya plantor här, för du vet, de andra plantorna, de gick upp sönder, alltså jag skojar inte. Du vet, jag har en video från Snapchat i somras när jag vaknat. På vet du, morgonen. Och jag såg på fönstret öppet. Och då hade mina plantor ramlat ut. Och det är typ 7-8 meter ner här. Ja, jag vet fan. Folk tror jag gjorde det med flit. Jag kissade ner dem. Men de blåste ner av sig själva. Jag skojar inte. All right, så här har vi då min setup. Ja, men vad finns att säga liksom. Det är nice. Jag sitter i en DxRacer-stol. Den är ny också. Jag diggade inte den från början faktiskt. Så jag gjorde faktiskt inte det. Jag tycker den är för hög. För jag kan inte dra ner den lägre än det här. Det är lite synd. Jag hade velat den lite lägre. För min andra stol är fett van att sitta ganska låg. Men jag vant mig nu typ. Och det funkar, men alltså lite lägre ner hade varit nice. Annars är det väl en helt okej stol. Eller ja, den är skön liksom, vad ska jag säga, man vänjer sig. Jag tyckte den var fett hård i början också, men det kanske är skönt. Sen typ, vet du fan,
det är så här, den lutar sig bakåt så här läskigt. Och jag kan inte typ så här, jag har typ packat med det. Det är typ någon fjäder. Va? Det är väl typ någon fjäder. Men jag tror inte, man ska kunna dra in den här. Så här sitter den fast om man inte kan luta sig bakåt, fattar du? Jag sitter och gamar så här. Ja, ibland har jag gjort det. Sitter och gamar och jag bara, fan. Och så bara, wow, shit, vad händer? I alla fall, vi har min setup. Vad ska jag säga liksom, det är en nitmusmatta exakt som förra året. Vi har en Razer Deathfeather mus. Jag har olika grejer på allting. Liksom, Nip här, Razer, BenQ, Asus, nej Asus där. Och där har vi BenQ. Alltså BenQ, Asus, Tesoro, SteelSeries, Rode. Det är så olika på allting. Logitech. Jag har olika märken på allting. Ja, den här musmattan kör jag. Och många undrar varför den hänger ner så här. Och det är för att när man lägger handen så här. Om du kan se så här. Det blir fett oskönt om du har liksom. Har du musmattan så här. Det är snyggt liksom, absolut. Men då, alltså jag har alltid liksom. Handleden här. Det skaver och gör ont som fan om man har den här nere. Så jag har den här som ett liksom handledsskydd. Jag tycker det är fett skönt. Ibland när jag ser så åker den liksom hela vägen ner. Så den hänger liksom, ibland hänger den så här. Jag skojar inte. Åh, oh, shit, gå be. Så ja, men det är skönt som fan det fall alltså. Så en nytt musmatta. Och det är en Razer Deathfeather mus. Jag har haft den fett länge. Jag fattar inte att den borde gå sönder så mycket. Jag har slagit med den. Jag tar igen på från Tesoro Durandal. Cherry MX Brown. Så det är bruna switchar om ni ser här. Om ni kan se, men det är bruna switchar där. Så det är mekaniskt tangentbord. Det är bruna switchar liksom. Så det är nice. Ganska lökigt. Jag har spilt lite allt möjligt skit på det. Men det funkar. Det är nice liksom. Jag tycker det är skönt. Det låter liksom. Så låter det. Så ljudet som det låter är ganska skönt, jag tycker det är nice liksom. Många undrar om mina såhär lampor där bak. Och de har jag köpt från Ikea. Och jag har sagt liksom ut den, om du kan filma här bak kanske. Du kan se. Det är LED-grej. Som ni ser typ, här kan jag ta exempel. Ser du där? Hör du där? Det är en liten skruv, ser man det? En spik menar jag. Ja, och de ligger liksom bara löst på de här. Och ibland brukar de ramla, när jag slår i bordet brukar de ramla ut. Så när jag slår liksom så här. Nej, den lossnar inte. Tjena, den är kvar. Och jag har en liten grej här. Och där kan jag liksom ändra. Nu har jag så här, nu blinkar den färgen. Det är skitfult. Alltså jag får typ så här panik av det här. Och sen kan jag ha den här. Och den så här skiftar. Den fejdar färger hela tiden. Så nu, om du bara filmar lite där. Nu, det är olika färger hela tiden. Men det skiftar mycket snyggare. Så, och det går hela vägen dit bort som du kan se där. Så det är fett nice. Hela vägen dit. Så det är skitnice. Ja, och vi har en 24 tum skärmtröja där från BenQ. 60 Hz. Så jag har en 24 tum. Vet du, skärm från BenQ, den är 144 Hz. Och vi har en 22 tum från Asus, 60 Hz. Ni som vet vad Hz är, det är typ så här bilder per sekund eller något skit tror jag. Jag har ingen aning, jag kan inte så mycket, men 144 Hz är den bästa. Och, alltså det finns ju bättre än det, men alltså det är det bästa jag har. Så ja. Många har nytt headset också, det är ett SteelSeries, ett trådlöst. Dock, det var nice från början, jag vann där. På DreamHack. Men nu har det liksom gått sönder här. Jag har kastat det i marken flera gånger. Så här, du vet, ibland när man spelar arg, så jag slår dem här. Fan, det finns på YouTube när jag alltså min farsa lagade det en gång så här för några månader sedan. Och sen så här, två dagar senare tog jag sönder igen. Sorry, pappa. Sorry, det var inte meningen. Nej, men och sen sa han bara, ja men var lite rädd om den. Och så här, slå inte grejer. Jag bara, nej. Men jag har fortsatt slagit med det så ändå. Men det har faktiskt hållit nu. Så det är rätt bra headset. Jag ska inte ljuga, det är rätt nice. Men batteritiden är inte lika nice längre. Och jag måste ha den här själva grejen också till den. Det här är själva, ja här kan jag höja och sänka volymen. Här kan jag lite såhär surround-ljud och grejer. Om vi ser, ska vi se. Nu är vi, alltså. Audio där, och så kan jag ändra till det där tror jag. Ja, nu ändrar jag till fonten. Dolby nice. Ja, men då, ja exakt, men jag tycker inte det är så nice när man spelar grejer. Så kan jag, ja, men man kan ändra lite grejer här till headsetet. Och sen den går på batteri, så när det tar slut, tre pluppar, då måste man ta ut den här grejen. Bam, den här. Och så det är en till där inne så bara, ja, kom minuten. Jag vann det på DreamHack, det är ganska dyrt det här, jag tror det kostar typ 3500 kronor. Jag vann det på DreamHack på en såhär styrketävling, bam. Så det var värt, men annars hade jag nog inte köpt det. För det finns bättre headset för typ samma prisklass eller billigt. Alright, så det är SteelSeries, jag vet inte vad det heter, men jag tror det står dumb beskrivning av vad allting är. Och jag har en ny mic, eller ganska ny, jag köpte den för typ såhär 3 månader sedan kanske. Det är en Rode mic, min andra var fett earrip, så den här är lite bättre, den är också ganska earrip. Men det är en USB mic, det är en Rode NT, USB tror den heter, något sånt där. Det står också i beskrivningen, allt som ni undrar kommer stå i beskrivningen förmodligen. Om jag, ja, annars jag bara kommenterar så ska jag svara på era kommentarer. Den här mikrofonen är rätt bra. Alltså sitter man rätt nära det här och inte har högsta på den, då är den fan jävligt bra. Man kan ställa in lite inställningar här också som ni ser. Men jag har den alltid typ nästan på högsta så här mic-grej. Och så har jag den här uppe. För jag vet att den ska synas, jag tycker det är ful. Och sen så liksom kan man, den tar upp ganska mycket bakom sig. Jag vet att den ska göra det. För jag vill att man ska höra typ så här högtalare och så vidare. För om jag skaffar en mikrofon som bara tar upp min röst, då måste jag sitta liksom så här nära.
Och så har man ingenting i bakgrunden. Jag tycker det är fett onajs. Jag vet att man ska ha lite bakgrundsljud. Inte för mycket och så, men den är helt okej den micken. Jag kanske kommer uppgradera snart igen tror jag. Men för tillfället, den funkar bra. Den är king, ingen aning. King, chong, bling, plong, what's up. Det här är en lampa. Många fattar inte bara, vad fan är det som är? Youtubers brukar ha studielampor när de så här filmar. Och jag har det också, jag brukar använda det också. Men, om jag bara spelar in vid skrivbordet så brukar jag nu till den ofta sån här. Den här är jävligt bra. Det här då, jag brukar leka med den här på streamen. Folk tror att det är en snusdosa. Jag bara, nej skojar eller jag snusar inte. Det här är en lampa. Men ja, så man klickar bara där, bara bam. Och sen kan jag ändra liksom starkhet och svaghet här. Nu ändrar jag till den starkaste så här vitaste skenet. Och så ändrar jag skitstarkt här. Som ni ser, nu lyser det upp som fan. Tjena, vi tar härifrån. Wow. Nu är det verkligen. Tjena. Tjena, ja, snygg det. Väldigt. Mm, och sen sänker jag. Det blir så. Och som ni ser så här, kan jag ändra den till gult sken. Det blir lite gulare. Nu blir det ännu gulare. Nu orange. Och nu blir det typ, ja någonting också. Så vi tar och orange och så tar vi så här. Nu är det så här riktigt så här varmt sken. Nu är det så här riktigt solen, så här. Solen igång. Ja, shit. Så det är ändå soft, jag tycker att lampan är fett nice. Jag brukar ha den ibland när det blir lite så här. När man vill se mig lite extra, det är typ så här helt mörkt i rummet. Och jag typ så här streamar. Och så är det något så här på spelet där det är helt mörkt. Och så man ser inte ens mig. Då bara klickar jag, då bara sitter jag och streamar. Då bara bam, klickar på den knappen, bara bam. Och så bara ser man mig. Det är nice liksom. Så din lampa är faktiskt jävligt nice. Och här har vi någon kalender som jag inte använder ett skit. Eller jo men man måste ju ändå följa vad som står liksom. Så det är så här. Det är stort att man gör det. Det är liksom, det är lall, det är lall, det är ingelall, kappa. Det är smattra Ben här och du vet sova lite och Ben är lite. Han är fatt möjligt ut såhär. Hänger lite nice glider här också. Den här S-set gjorde jag i träslöjden. Eller på träslöjden, vad säger jag, ingen aning. Typ såhär 4-5-man, coolt. All right, så här har vi lite tegabegrejer då. Den här kolaburken fick jag av Theo för typ så här. 37 år sedan, ingen aning. Sen har jag den här 10K-flaskan, jag fick med 10 000 prenumeranter. Fick jag min brorsa också. Ja, grattis, så ja, nice. Den här är kvar. Och så är det lite såhär lökiga Dreamhack-band och... We Hype, hey what's up? Där! I dina sko! Tjena. Samuel, vad är du? Sellout. Det var bra. Kappa sover. Du har ingenting. Så vi går vidare, vi har lite såhär Nocco-grejer där. Jag tror fan vi har en Nocco här i. Ja det är en Nocco jävlar i. Varför har du inte druckit den? Nej jag vet inte, för den, jag drack såhär när, jag har testat bara en sån här Mellow Crush. Jag tyckte inte den var nice. Nice jo. Nej jag tycker den var skitäcklig. Skojar du? Nej den är. Dock den här är fucking skitäcklig. Nu är det ingenting här i, men det är en guldig Nocco. Usch blä vad nice. Så nej, inte nice alls. Jag tyckte inte den var god, sorry Nocco. Men fan, får jag göra en egen smak någon gång eller? Tja. Vi har guldtuben-priset, årets gamer, what's up? Ah, fuck vad ont det gjorde, oh my god. Alltså du skadar dig i varenda video. Om, oh, kör vad hård, vad vass den är där. Oj jävlar, aj, oh, wow, det är ju skitont, den bara landar rätt där, fan. All right, så jag har då priset från guldtuben, årets gamer, 2017 var det. Det står ju fan där. Ja men det står här och bara kingar, den gör sin grej liksom, det är... Det finns inte mycket att säga egentligen. Sen har vi en tavla, den är ritad. Den är ja, på mig liksom, eller av mig vad man säger. Och det är en tjej som heter... Åh, vad heter hon nu? Fan, nu kommer inte jag ihåg det. Fuck, jag kommer inte ihåg det. Céline, det är en hälsning till. Ja men jag har lagt upp den här bilden på min Instagram. Så om ni vet vem som har ritat den här, då bara kolla på min Instagram och scrollar runt lite där. Ett sant vet på Instagram, by the way. Följ och like lite, hej. Hon ritar den här och så skickar hon den till mig. Jävligt schysst och tack än en gång. Fan, vad heter hon? Jag glömde bort. Helvete. Vi har min gamla kamera, vi har en Lumix, någonting, ingen aning. Vi har 3 GoPros. Vi har, jag har med en sån här gaming-tidning en gång. Och så här, så om ni vet hur man blir bra på Twitch och livestreamar, då är det bara att läsa det här. Det är fan nice, vet du, så här. Sampes bästa Twitch-tips, kolla här liksom. Det är bara, ja det är king-grejer så alltså. Det är riktigt nice. Nej, jag orkar fan inte snacka om det, men det är... Vi har massa headsets och lura och det finns mer andra lådor. Men det här är de som typ funkar. Ja, de hänger bara där ifall jag vill byta typ. Vi har 2 gulliga bilder där på mig och min brorsa. Där är min brorsa Theo då, här är jag. Och där är jag också. Jag vet inte riktigt hur gammal jag var där, men jag var en köpbulle. Jag riktigt rund om kinderna, gulligt. Så är det, men vi går vidare. Vi har min dator, ej, yo. Det var fan exakt ett år sedan snart, i mars nu. Om en månad precis, då är det
exakt ett år sedan jag byggde den här datorn. Jag köpte delar och byggde upp den liksom. Finns en video på det om ni vill se. Kan lämna en länk i beskrivningen. Det var en monsterdator då skulle jag säga. Den har faktiskt rätt bra grejer i sig. Men den har fan blivit lite laggig nu på senaste. Jag vet inte vad som har hänt. Fan, den är typ inte lika bra längre. Men den är snygg. Alltså, som ni ser här, den är rätt snygg här inne. Så jag är ändå nöjd med datorn. Men jag kanske kommer uppgradera lite grejer på den. Men ja, det var kul att liksom vi livestreamade den när byggnadsstudien. Så det var fan rätt kul ändå. Så är min dator. Om ni vet vad som allt innehåller, bara kolla i beskrivningen. Ser ni vad jag har i datorn. Så ja, det är det helt enkelt. Så vi går vidare här. Och här har vi en tavla. Där kommer fuck. Oh shit. Jävlar, inte igen Daniel. Oh my god, alltså. Ska jag gå och tvätta bort det? Gör det. Fan, först den andra tavlan, sen nu den här. Så, vi är live. Okej, så här har vi då en tavla. Supreme sticker och lite allt möjligt, ingen aning. Jag hade ett schema för ett tag. Ja, tror ni jag gick efter det schemat. Det stod typ bara, idag ska jag göra, eller det var typ såhär to-do list. Såhär bara, idag, eller den här veckan, då ska jag göra det och det. Typ som där. Det står ju bara smattra band liksom. Det var ett schema såhär, på måndag jag ska göra det här. Tisdag, då ska vi köra bam. Och idag är lördag, jag ska spela in en video, sen ska streama, sen ska gymma, bla. Alltså det är såhär, jag följer inte det här schemat en enda dag tror jag. Så jag kände såhär, det får vara så här och sen om det blir någonting någon gång, då får man skriva något kul här. Jag har ingen aning. Men just nu är det bara så där, ja, fan det får vi vara så liksom. Vi har lite lådor här, ni kanske undrar vad fan är de här lådorna. Och vi kan ta ner lådor, det är typ, alltså. Det är ingenting egentligen, det här är min kartong till min kamera, min GH4. Det är så här, det är inget speciellt egentligen. Och här, det är bara typ sladdar och bara skit egentligen typ. Eller skit och skit, men alltså det är så här, ja, förvaring typ. Vi har min YouTube-låda där och vi har lite andra lådor. Vi har två GC, vet du det, lådor. Alltså kolla, den här är fan större än den där. Varför är det så? Är det Oreo eller? Det här är, jag har ingen aning om det som Oreo. Men någon av dem, alltså jag är zebra så Oreo. Tänk om det är fejk. Nej, skoja. Zebran, de är jävligt feta. Alltså, de är så här. De är lite bredare typ. Ja. Jaha, men då kanske det är en stor bra. Ingen aning. Kommentera om ni vet. Jag har fan ingen aning. Alltså. Vi har en glidecam här. Den här använder man när man filmar. Och många av det är. Vi har aldrig använt den. Vi har aldrig använt den. Alltså, ett halvår nu kanske. Och man sätter liksom kameran på den här. Och så liksom går man runt så här. Bara, ja, nu vinglar som fan. Men tänk liksom att. Ja, om man filmar såhär musikvideos och grejer kan man filma asbra med den här. Typ sådana grejer. Kanske inte är bäst att vlogga till. Men det ser proffsigt ut. Det ser jag proffsigt ut. Det är såhär, man bara svävar såhär och bara det skakar, det skakar inte. Det skakar ingenting. Så det är jävligt nice. Och den är faktiskt jävligt bra. Det kostar fan en del också. Så jag har inte använt den en gång. Så det är lite såhär tja. Men jag får bara använda den smart eller någonting. Ingen aning. Vi har en väska här. Så här deal, or no deal väska eller vad fan det är. Men jag fick faktiskt med den. Jag köpte min gamla mikrofon. Eller jag fick min gamla mikrofon. Och här är typ bara sladdar och kameragrejer egentligen. Så det är inget speciellt. Det är bara, det är bra att ha en väska med lite allt möjligt i kameragrejer. Så man vet, om man letar efter en kameragrej, då vet man, ja men den ligger förmodligen här i. Så jag har typ alla kameragrejer här i. Så det är fan soft alltså. Och vi har en till stol här. Den är gamla stol. Den är nice liksom. Man kan inte höja eller sänka på det här mycket läget. Jag tycker det är fett skönt alltså. Jävlar så att den sitter i golvet nu. Så här kan man liksom typ, om man polar över någonting, då kan man ju bara typ ta med sin dator, sätta sig här och gibba liksom. Men det finns ju plats, det är typ en till setup, jag skojar inte. Lite mindre än min, men det, alltså, det funkar ju, det är gott om plats liksom, herregud. Så om någon bara vill komma och spela, gibba eller bara chilla. Kom hit, finns en stol och setup till det, det är bara, kom hit. Nu har vi min garderob här också, vi har kommit hit, garderoben. Det är morgonrocker som hänger här. Så det är nog allt för min rumvisning, blablabla, 2018. Om du har frågor eller vad som helst, då är det bara liksom att, men skriv det i kommentarsfältet så ska jag försöka svara på det. Annars kommer jag typ skriva det mesta såhär i beskrivningen och så vidare. Men har ni någon fråga, kommentera i kommentarsfältet. Jag ska försöka läsa alla kommentarer och svara på typ det mesta som är nice liksom. Så det var typ allt för det här. Glöm inte att lämna like om ni diggar videon. Prenumerera om ni inte redan har gjort det. Och ni får det så jävla bra så syns i nästa video. Bam. Just det, om ni vill lägga till mig på Snapchat också, gör det. För jag försöker vara lite aktiv där och uppdatera lite så. Samuel STRO på Snapchat. Jag lägger upp en här. Bam. In och lägg till mig på Snapchat så det är riktigt nice. Följ mig på Instagram också. Samtliga V2. Annars var det fett jävla bra så här syns i nästa video. Peace out.